Do you think I'm sexy? Suggestion. He's so nervous, avoiding all the questions. His lips are dry, her heart is gently pounding. Don't you just know exactly what they're thinking? If you want my body and you think I'm sexy, come on, sugar, let me know. If you really need me, just reach out and touch me. Come on, sugar, let me know. So baby, his heart is beating like a drum, 'cause at last he got this girl home. But relax, baby, now you're all Kristianstads hetaste kille just nu. Kalle, vad säger juryn? Ja, Kalle. Jag måste säga, jag har inte tänkt på, du låter ju fasen som Rod Stewart lite då till. Det är jättehäftigt, verkligen jättekul. Det här med sexigheten, jag vet inte. Men du är cool. Jäkligt cool och du gjorde det jättebra. Alltså, jag ska hjälpa Laila på traven. Det där var ungefär lika sexigt som spöket Laban är. Alltså, nej men alltså, okej. Du får full pott för sången och du får full pott för looken. Men vad du än gör, för det kommer bli din värst sämsta färdig om du startar en dansskola i hjärtat. Gör inte det. Nej, jag är inte rätt man att bedöma sexigheten. Det gör nog damerna bättre här. Men om man jämför med Rod Stewart, då hamnar du en bit bakom. Men jämför man med dig själv när du kom hit och lite grann någonting som katten hade släpat in, så säger jag bara, damn, you're sexy. Michael Kalle Phelps, just det. Kläderna gör mannen. Det har jag alltid sagt till Patrik Ekwall och han har aldrig lyssnat. Men Kalle, han kan dansa, han kan sjunga. Åh shit, vilken skön stil, Kalle. I like. Ja du, Kalle, hur summerar du kvällen? Nej, men jag är nöjd. Jag är nöjd. Jag fick feeling. Ja, du fick feeling. Hörrni, visst är han lite sexy? Kolla. Ja, lite sexigt. Du gillar kläderna lite. Men jag måste säga att jag tycker Laila är cool också. Ja, vad bra. Får du pluspoäng? Får du prata med tittarna också? Ja, Kalle!